Alltså först tror jag att det var mina föräldrar som ville att jag skulle åka dit. Men sen så tyckte jag att det var en bra grej liksom när man var där. Varför inte göra det liksom? Man har inget att förlora. Jag tror nog att det var alla vänner och ja, att jag hade så himla roligt hela tiden. Lägre tidpunkt var att man fick så här, en bra relation med Gud och att jag fick skaffa nya vänner. Jag tycker redan det var jättebra för de var väldigt många och det, ja, man kunde alltid vara med dem om man ville. Jag lärde mig om Gud och tron och sånt där. Jag lärde mig hur hur vi blev skapade. Vi fick tid varje dag att slappa. Många gånger låg vi och sov i vårt rum. Alltså, men annars kunde man vara ute och spela fotboll, vara med kompisarna, alltså frisbee, man kunde vara med ledarna, allting. Nej, det tycker jag absolut inte att man måste vara. Nej, jag tror inte man behöver vara kristen för att åka. Jag tror att man kan skapa en relation med Gud där. Eller så kan du bara gå dit för att ha kul. Man lär sig där liksom. Om man inte kan mycket innan så kan man lära sig grejerna där. På konfall. Det kommer vara kul när man åker dit. Men man tror inte det när man hör liksom ordet konfall. Men när man åker dit så är det kul. Jag trodde inte det från början men sen jag åkte dit så var det kul. Jag tror jag skulle säga att man kommer lära känna väldigt många nya vänner och att det var väldigt kul. Kom till konfan, du kommer inte ångra dig. Åk på konfan.